Hallå, hallå, Kristoffer här och välkomna till veckan med elbil, episod 18. Tänk vad snabbt tiden går. Här så berättar jag vad som händer på kanalen just nu, går igenom veckans nyheter och svarar på era frågor om elbilar. Och om vi börjar med den kanalen då, så som ni kanske såg igår så har jag varit på besök nere i Gislaved hos Elmacken och fick se lite bakom kulisserna. Jag tycker personligen att det var jättespännande att få se hur det såg ut bakom och hur Kempowers system fungerar. Och har ni inte sett den videon så kan jag varmt rekommendera den. Vidare så ska jag också säga att nästa vecka så kommer det inte bli någon vecka med elbil. Jag ska nu få tillgång till min lägenhet på fredagen. Så jag kommer vara upptagen hela helgen med att flytta mitt bohag och flytta in i den nya lägenheten. Jag är just nu inneboende hos min lillebror sen jag fick lämna ifrån mig min gamla lägenhet. Så det ska bli otroligt skönt och jag kommer därför vara ganska upptagen. Både nästa helg men även kommande veckorna här med att få i ordning allting. Så att det kan bli risk att det blir lite skakigt med uppladdningar. Men jag har ett par videos köade här som kommer komma så att vi ska nog klara oss en stund i alla fall. Sen under oktober så har jag andra spännande grejer på gång. Det kommer jag prata mer om i senare avsnitt. Jag kan säga att det kommer inkludera både BMW och Volkswagen. Och när det kommer till frågor så var det egentligen en fråga som jag hittade bland mina kommentarer under veckans gång här. Och det var det här med laddhybrider och elbilar. Man säger ju att med en elbil så ska man ju ladda upp till 80% för att bevara batteriets livslängd. Men man säger inte det om hybrider, om laddhybrider. Och varför gör man inte det? För det är väl samma typ av teknik i batteriet. Och det stämmer, det är helt korrekt. Men jag har aldrig hört någon säga att man bara ska ladda sin laddhybrid till 80%. Och varför är det så? Jag har ju ingen exakt fakta på varför det inte är så. Men några poäng som jag, eller några tankar som jag har om det är att jag har aldrig heller sett en laddhybrid som har mjukvara som kan begränsa laddningen till just 80%. En elbil, till exempel min Mustang här, så kan jag säga att den ska ladda upp till 80% och inte mer. Det kan ju inte göra en laddhybrid och därför skulle man manuellt behöva hålla koll på det hela tiden. Vilket kan bli ganska stressfullt och jobbigt. Jag skulle också säga att det inte är lika akut att hålla ett batteri i liv i en laddhybrid. Även om det är hela grejen med en laddhybrid, så är batteriet dött så kan man ändå ta sig vidare med bensin eller diesel. I en elbil så är det liksom, då har du batteriet och är det slut, då är det slut. Så att det blir liksom inte lika viktigt. Nu finns det ju undersökningar som säger att en laddhybrid klarar sitt batteri under hela bilens livslängd. 15-20 000 mil eller vad det nu kan vara. Samtidigt finns det också rapporter som säger annorlunda. Men det finns det ju med alla bilar, både elbilar och bensin- och dieselbilar också. Så att man kan ju ta det för vad man vill. Jag tror inte heller att det märks på samma vis i en laddhybrid som det gör i en elbil till exempel. För i en elbil då är det mera fokus på räckvidd och hur långt man kommer. Medan i en laddhybrid så vet man att man har den här backupen. Och rent krasst så de flesta kör under en mil eller mindre om dagen. Och det klarar en laddhybrid, även en gammal sådan. Som kanske har degraderats lite extra och så. Så att jag tänker att det är inte lika viktigt där. Och det är lite därför som jag tror att man inte pratar mycket mer om det och att det är mycket mer fokus på det i en elbil. Har ni fler tankar om det här så skriv i kommentarerna vad ni tror eller tycker. Sen har jag lite nyheter att berätta här och den stora nyheten som släpptes i veckan är att nu får vi fler elbilskombis. Åtminstone under 2023. Det är Peugeot som har annonserat ut E308 och E308 SV som är en lite större kombi. Det handlar alltså om två bilar från Peugeot med helt nya elmotorer säger de på 115 kW eller 156 hästar. Batterierna ska vara på 54 kWh och ge räckvidd på upp till 400 km. Man ska kunna DC-ladda i upp till 100 kW och det är 11 kW trefasladdning som sig bör.
det är ju inga prestandasiffror och det är inga utmärkande siffror, men jag menar ju lite på att det är precis det här vi behöver. Vi behöver en normal familjevänlig bil. En kombi, det är vad många av oss i Norden här tycker om. 156 hästar i elbilsform fungerar alldeles utmärkt för de absolut allra flesta familjer skulle jag säga. Kan priset bli rätt på de här bilarna så tror jag att de kommer bli riktigt, riktigt bra. Vi ser ju bara på MG5an hur mycket den säljer. Jag tror att den här skulle också kunna sälja riktigt bra om Peugeot väljer, sätter rätt pris. Vi har ju inga svenska priser än så att vi vet inte. De ska börja dyka upp på marknaden här under mitten av 2023 så får vi väl se vad priserna blir. Men jag, som sagt, jag tror att de kan bli riktigt populära om det är så att priset blir rätt. Och det här med att nya bilmärken kommer till Sverige, det känns ju som att jag pratar om hela tiden nu. Och vi fortsätter även denna vecka med Fisker Ocean som kommer till Sverige redan i år faktiskt. De har nu annonserat att de ska komma till 9 olika europeiska länder. Naturligtvis kommer de börja med Norge för att det är elbilsmäckat här i Europa. Men Sverige är som god nummer 2 i november tror jag det var. Hör ni något som låter i bakgrunden här nu så står jag bredvid en brandstation och larmet går. Så att det är det. Den första bilen att komma är Fisker Ocean Extreme och det är en fullutrustad version av Fisker Ocean One med massa roliga lullull, dubbla motorer och allt möjligt sånt. Ska komma upp till 630 km enligt VLTP. Den kommer också ha ett pris på 755 000 kronor. Senare så ska det komma en lite nedbantad version som lite fler har råd med och då handlar det om ett pris på 450 000 kronor. Men specifikationerna för den bilen har vi inte än utan det kommer vi få vänta på under 2023. Näst på tur är Aura, det kinesiska bilmärket från Great Wall Motors, tror jag att det heter egentligen. Och då är Aura en del av den här koncernen då. De älskar småbilar och har massa olika småbilar. Kanske ni har hört talas om Aura Cat, bland annat en mindre bil som har sålts mycket i Asien tidigare. Det här märket kommer nu till Sverige. Det har varit på gång länge. Jag vet att man pratade om det redan slut på 2021. Men nu är det äntligen dags. Och då är det i två versioner. Nämligen Aura 300 Pro och Aura 400 Pro Plus. Och 300 Pro ska komma runt 310 km VLTP. Medan 400 Pro Plus ska komma 420 km VLTP. Vi har inte fått några svenska priser på de här bilarna än men det kommer någon gång i mitten på oktober är det sagt. Man kommer sälja den här bilen dels digitalt såklart men också i olika showrooms och då planerar man att bygga dem i Sveriges 4 största städer till att börja med. Stockholm, Göteborg, Malmö och Uppsala. Och eftersom de planerar nu i Uppsala så känner jag att då måste jag också ta mig dit för att titta lite närmare. Så att när det väl kommer ske så kommer det garanterat synas här på kanalen på, i något form. Aura har också varit ganska kaxiga med sina mål här i Sverige och har sagt att om 3 år då ska 10% av alla elbilar som säljs i Sverige vara en Aura. Och det är nog extremt ambitiöst men då ska de ha riktigt bra priser faktiskt. Jag är tveksam på om vi vill ha så mycket småbilar i landet. Vi tycker ju om stora familjebilar. Suvar, kombis och det. Vi får se. Någon kommer säkert hålla dem mot sitt ord i alla fall. Jag kommer säkert glömma bort det. Något som jag har pratat väldigt lite om och som några av er har efterfrågat är det här med effektförluster vid laddning. Och bara för er som inte vet, effektförlust är ungefär som när man tankade bensin förr i tiden och så spillde man lite på sidan om. Det var ju någonting som man fick betala för men som inte man fick ner i tanken. Och det är precis samma sak med effektförlust, bara att vi pratar om elektroner den här gången istället för bensin eller diesel. Men det är tyska ADAC som har gjort tester och som visar att om man använder sig av en laddbox så minskar de här effektförlusterna versus om man skulle till exempel ladda med trefas eller chokouttag. Vilket gör att
du betalar ju fortfarande för all effekt som kommer från laddboxen, men du får också möjlighet att använda det, för det går direkt ner i bilen istället för att det ska spilla ut på sidan om, vilket såklart är positivt. Det betyder alltså att det finns ännu fler anledningar att köpa en laddbox om man nu inte redan var inne på det spåret. Jag ska också säga när vi pratar om just det här med laddboxar att jag har på gång att kunna få möjlighet att ladda eller att göra ett par filmer med just laddboxar och prata lite mer om laddboxar, effektförluster och hur det fungerar, hur installationer och sådana grejer går till. Så att det kommer komma förhoppningsvis under hösten och vintern här lite mer om just laddboxar. För det är ett jättestort ämne som jag inte har tagit tag i alls eftersom jag bor i lägenhet. Och där är det ju som sagt inte jag som bestämmer över det här med laddboxar. Men det kommer under höst och vinter här nu. Jag har börjat luska lite mer i hur man kan göra det. Och sist men inte minst så vill jag bara visa er den här kartan. Ser ni något speciellt med den? Det är nämligen Ionis karta över laddstationer som de har och laddstationer som är under uppbyggnad. Och som ni ser så finns det en vit prick högst upp i Sverige här. Eller kanske inte högst upp, men väldigt högt upp i Sverige. Det blir Ionitys nordligaste laddare i världen skulle jag gissa på. I Europa blir det i alla fall det. Och det är en Ionity-station i Töre som man håller på att bygga i detta nu. Töre ligger mellan Boden och Haparanda, så att då är ni med på hur högt upp vi verkligen är. Det är jättekul att de äntligen har hittat till Norrland, och det var inte dåligt heller. Jag trodde att om de hittat till Norrland så skulle det bli några mil norr om Sundsvall, men de har ju verkligen tagit i här. Det är ju supertrevligt. Det är klart att det vore ju inte helt fel om man fyllde på hela E4 och sen även inlandet i Sverige med fler laddare. Men vi har ju faktiskt fler operatörer än bara Ionity. Och Norrland börjar se bättre ut här nu, vilket är jättepositivt. Men det är jätteroligt att Ionity, som så många använder sig av och så många kollar på när de ska ut för att åka på långresor med sin elbil, att de också börjar bygga mer uppe i Norrland och inte stanna till i Sundsvall. Så det var en liten kul grej som jag ville avsluta med. Jag hoppas att ni har gillat den här videon, och om ni gjorde det så ge en tumme upp och självklart prenumerera på kanalen. Passa på att skriva era frågor om ni har några sådana, och tänk på att nästa vecka blir det ingen vecka med elbil. Då kommer jag vara mitt uppe i flyttruschen. Ha en fortsatt trevlig söndag, så hörs vi i en annan video. Hej på er!